Alltså, när man kommer till Skokloster och sedan ber någon mig att jag ska plocka ut ett område som jag verkligen tilltalas utav, då kan jag tala om för dig att det inte är lätt. Men det har alltid funnits ett område som har fascinerat mig extra mycket. Och det är fodral. För du vet, många utav de kulturföremålen som jag möter i mitt vanliga värv, de har någon gång haft fodral. Men vem bryr sig om fodralen? Först har de varit viktiga när man har åkt på resor och så vill jag ha med sig de här kulturföremålen eller användningsbara föremål. Men sedan så har de helt plötsligt bara kommit åt sidan, kastats. Här på Skokloster finns de bevarade. Alltså, jag har ju varit på Skokloster slott ganska många gånger. Och genom att flera utav mina nära vänner har arbetat här så har jag fått tillgång att på rätt nära håll studera föremålen. När jag nu kommer hit denna gången så slår det ju en att den här fascinationen som man kände första gången, andra gången, femte gången, den känns lika stark idag. Och det beror ju på att det här stället, det är alltså fullständigt, det är fullständigt unikt att svenska folket har en sån här skatt. Där många utav föremålen som finns här inskaffades redan under 1600-talets andra hälft utav en av den svenska stormaktstidens portalfigurer, Carl Gustav Wrangel.